Tjena, Kristoffer Mastermark här. Idag har jag tagit mig till stan där jag ska lämna en tårta till den som förlängde sitt årskort först. Häng på! Hej, hej. En fråga. Putte här. Tjena Putte, Kristoffer Mastermark här. Tjena. Du, jag ville bara uppmärksamma att du var först med att förlänga ditt säsongskort. Så var det så? Japp, jag får en tårta. Vad guld! Övrig överlycklig. Fan vad fint. Ja. Tackar. Varsågod. Vad härligt.